Den lär ju inte bli billig. Nu står vi här i Samsungs monter här på CES-mässan. Och som ni kan se bakom mig så är det en viss skärm som har fångat väldigt mycket uppmärksamhet här på mässan. Det är Samsungs omtalade skärm The Wall. Som de visade på första gången här på CES 2018. Och vad är då så speciellt med den här? Jo, för första är det skärmen som är på 146 tum. Den är 1,80 hög, så som namnet antyder så täcker den alltså en hel vägg. Det som är mer speciellt är att den använder så kallad mikroled-teknik. Och att den även ska vara modulär. Exakt vad modulär innebär vet vi inte än, men det har någonting att göra med att kunna anpassa skärmstorleken. Det här är än så länge för tid för att säga när den här kommer släppas eller hur mycket den kommer kosta. Den lär ju inte bli billig, men vi hoppas såklart att de släpper den så snart som möjligt.